åka den. Men jag såg det, jag är för kort för att åka den. Ja, en 140 va? Men vi kan ju mäta dig, du kanske är 140, då kan du ju åka den. Jag vill inte åka den. Han är 34. Men vi ska inte åka någonting idag, eller hur? Jo. Nej. Jo, vi ska åka. Nej. Som småbarn med grejer. Nej, idag ska vi bada. Bada? Är det sant? Ja. Varför har vi gått dit? Bada och sen titta lite djur kanske. Jaha. Ja. Ingenting. Imorgon ska vi köra djur och tivoli. Okej. Okay. Vi har inga åkband idag inte. Okej. Okay. Det tänkte jag ta imorgon. Ja, här framme är det i alla fall. Hopping, hopping, vadå? Billigare på landet. Jag undrar. Nej, tror jag inte. Kolla så det inte kommer några bilar här. Eller cyklar. Gå lite försiktigt. Går vi över till andra sidan, ja. Och så upp på den perrongen. Schimpansmatning klockan 11. Orangutangmatning 12. Kamelaktivitet klockan 1. Orangutangmatning. Orangutanger, de är som gorillor. Fast de är apor. Ja, precis. Orangutanger är som gorillor. De ser ut som gorillor. Fast de är en annan färg. De är inte svarta. Kassa 1, kassa 4. Kassa. Inte jag heller. Jaha, Linus, vad har vi gjort? Vi har simmat. Var har du simmat då? Här va? Ja. Och så där stora poolen har vi varit mycket. Ja. Och då åkte den där rutschkanan lite grann, inte den där däremot. Och mamma har suttit och frysit. Jättekallt. Ja. Men vi tyckte det var rätt kallt när vi kom upp här, eller hur? Om man är i badet hela tiden, då är det jobbigt också. Vi är här. Är vi där nu? Och vi ska till någonstans att äta. Nej, vi är här. Vi chansar på, vi ska titta vad som finns. Hemliga fortet, försvarsanläggning, ligger på Äventyrsöarna. Gorillor, kolla där, det är en apa. Det är gorillor, vad betyder det? Jag tror det. Det här är gorillorna. De ser trötta ut i alla fall. Pappa, kolla, det här är gorilla, kolla. Alltså, de går hela vägen. Oj, vad trötta de ser ut. En orm, mamma. Kolla, där är ormen. Kolla på ormen. Ja. Hallå. Vilken är det då? Jag vet inte. En Berlipyta. Jag vet inte, den verkar nästan som den. Mm. Och där är en också. Ja. Ödlor. Oh, kolla, klättrar. Ja, precis. Den där. Lägg av mig. Här har du till höger, här. Där. Två ormar. Ja, de har ett frigående här inne. Jo. Det är en sån här.
sköldpadda också. Ligger och vilar där med stövlar på stenen. Ja. Kolla, här är bomull. Bomullshuvud trammarin. Vad har du haft någon där? Ja, afrikansk jättetusenfoting. Åh, jättetusenfoting! Wow! Frigående djur. Inte jag heller. Gör vi? Ska vi inte gå runt här? Direkt. De kanske är här. Du vet, de ser de pekar där borta. Då är de säkert här. Någonstans. Lemurerna. Ser du några? Ser du några? Finns det några? Ja, ja. De står här där jag står nu. Ja. Då ser ni två stycken högar med... Ja, där. De har kurat ihop sig lite. Hur många finns det i området? 9 stycken finns det här. 9 stycken. Och så har vi 2 stycken rödvaris. Okej. Okay. Och rödvaris är det också. Lena och Jocke. Nu vet de att det är mat, då skyndar de sig runt till andra sidan här. Här. Hoppar på dig eller? Nej. Är du rädd? Jag blir skrädd. Det är ingen fara.
Det är bara vildare katter här. Är det vildare katter? Ja. Är det bara vildare katter än hemma? Är det bara vildare katter än hemma? Ja. Är det bara det? Vi försöker motverka att det är grunden. Först om vi ska hoppa så här högt. Men det är även så på Skansen. Här är havet. Du gör så här. Wild track. Wild track. Wild track. Wild track. Ja, vapen då? Ja, precis. Det är armé liksom. Det är ju kust, det är kuststäder så. Då försöker de ju. Här är havet. Där borta är Åland. Nej, jag vet inte om det är Åland. Men. Lite. Åland eller Öland? Åland. Där borta är Öland. Nej, det där ser ut som en kryssning där borta. Kan man se det ut då? Oj. Det här är deras bomb. De gör bomber och deras... Och här kunde de skjuta. Va? Här var deras... Där de sköt. Va? De siktar härifrån. Här kunde de stå och skjuta ut. Ja. Får jag se? Ja, ja. Akta, akta. Det går bra för er som inte är så långa. En annan får ju huka sig hela tiden. Här är också en ställe där vi kunde... Oj, vad Ja, precis. Ja. Sen är det inte bara. Då så. Ja, just det. Här. Ja, några stycken. 9-12 man ungefär. Det här är köket då. Här verkar ju vara elcentral.
Är det bara en eller? Ja, där är den svarta också. Där är den. De har långa händer. De kan svinga sig bland de här repen jättelätt. Man får inte mata dem heller. Men varför sa du det? De matar dem vid vissa tider. Det brukar de inte göra, tror jag. Men de äter. Ja, och där är någon som rullas ut. I sanden. Ja. De är igång. Hej, hej, kamjölen. Hej, hej, kamjölen. Ja, dricker de vatten där. Hej, hej. Han bara viftar på sin svans. Ja, han är väl glad. Han bara undrar, var är det där? Jag är inte riktigt klok, nej. Så är det nog, eller hur? Det är en massa myggor som är på dem också. Ja. Hej, va? Vad är det? Förstår du vad han säger? Jag förstår inte vad han säger. Jag gör inte det. Nej, det är inte så lätt. Jaha, ska vi sammanfatta dagen? Ja. Linus? Ja. Vad har du gjort idag? Simma. Okej. Okay. Och sen? Och vi har... gått och ätit sen. Har vi ätit sen? Ja. Nej. Det låter på dig ungefär som vi bara har simmat och ätit. Men innan vi åt glass, då gjorde vi godishjulet. Jag förlorade. Okej, okay, där fortsatte filmen. Okej. Innan batteriet tog slut här så bröts den. Men ja, sammanfattning av dem. Ging, trött. Ja, lite. Lite. Har du simmat? Nej. Det är eftersom den är kall. Jag tycker det är kall. Ja. Kallar du var på landen i vattnet? Ja. Ja. Den stannar inte här i Furuvik, den här tåget. Nej. Nej, han bara blåste förbi. Ja, men... Så vi får se när vi kommer härifrån. Ja, den ska gå kvart över ungefär, så är vi lite tidigt ute. Ja. Klockan är 16.15 och klockan är 4:10. När vi sitter på tåget, då kommer vi köra timelapse. Timelapse, ja det gör vi. Så kommer vi hem snabbt. Ja. Även om det tar ju inte lång tid heller annars. 7 minuter ungefär. Från Furuvik till Gävle. Mm.